Jag började intressera mig för historia faktiskt så tidigt som under beredskapsåren. Kunde vi fungera så bra i fält i Tyskland? Ja. Och hur fick man med sig mat och proviant? Jag kan tycka att det är roligt att det är ju ett slags museum. Mm. Fast det är betydligt roligare än många andra museum där det liksom är montrar. Jag menar, nu sitter vi ju i historien, i det här rummet. Mm. Nu är vi här. Och varje rum man går in i... Vi kan ha ett kalas här. Ja, och det är speciellt tycker jag. Att det inte bara är liksom titta på montrar, gå runt, utan här, det känns mer levande. Och här har vi då Karl den XII:s flintlåspistol. Man börjar ju få ut dem ungefär i samband med krigsutbrottet 1700. Det här är modell 1704. Rakt framför oss här låg torget förr i tiden. Och snett till höger där vi hade en blomsterhär förr i tiden. Det huset brann ju för några år sedan som ni kanske erinrar er. När man rensade upp efter branden. Då fann man den gamla 1500-tals källaren efter den tidens rådhus som brann ner 1759. Man blir ju påverkad när man går över tröskeln här i detta ryttmästarboställe. Alltså vad som är det som bra dramaturgi, ja. Att ta bort en vägg, att öppna upp en tavla, ja. Att gå från bit till bit. Alltså det är ju just den här aha-upplevelsen.